in runt och kan styra den. Verino från en väg och skottar. Det är tufft uppvaktad, men han gör mål. Max Verino får igenom skottet. Han var tuff uppvaktad, men han gör målet. Och efter 12 minuter och 47 sekunder i förlängningsspelet avgör Leksands IF den första SM-kvartsfinalen mot Frölunda i Skandinavien i Göteborg. Max Verino hittar väl krysset mer eller mindre. Titta på situationen. Klusten, han vinner den precis. Och Verino hoppar före Isak Born och Lasu. Och nästan som att Lasu låser klubban och han får igenom och det blir en extra svung på den pucken. Upp i nättaket. Se där Lasu när han låser upp klubban. Han gör ett bra defensivt jobb, men han får kraften bakom klubban och kan trycka upp den i nättaket.